Så tjena allesammans och välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny video här på Asia Gaming. En helt ny karriärläge-serie vi ska göra. Ett karriärläge med AIK. Jag tänker att det här kan jag faktiskt ge till er för att jag har ju faktiskt spridit lite hat mot AIK på TikTok. Jag tänker, alltså, jag kan vara lite snälla mot er denna gång och skapa ett karriärläge med er. Så jag vet inte hur vi ska göra med detta lag. Jag ska Björnström, gamla Sirius-mannen. Ahmed Fata vill jag faktiskt spela med på detta karriärläge. För jag använde Ahmed Fata på Krita Klav-karriär på förra FIFA. Och han blev inte jättebra faktiskt. Men jag gillar honom ändå, Ahmed Fata. Så vi kommer att köra upp honom. Han blev 83-ratad på ett Krita Klav-karriärläge jag gjorde. Sen så vet jag inte om vi ska spela med... Jag tror vi kommer spela med Phil istället faktiskt. Och sen El Budesi på bänken. Sen Kimpioka. Han gillar jag faktiskt mycket. Jag tycker inte så mycket om Bahoui. För han har gjort så mycket mål mot Sirius. Vi ska faktiskt ta och sälja Bahoui. För att jag inte tycker om honom alls. Så vi ska se vår ungdomsakademi. Oj. Vi får en 75-ratad Peter Karlsson. Nu är det ju så här, ska man sälja, och Thomas verkar också vara bra. Vi kan faktiskt promota upp den här Thomas-snubben samt den här Malagu kan vi också ta och promota upp. Den här snubben kommer inte bli så bra alls. Figueros, men oj, en 75-ratad. Vänster mitt istället för Stefanelli. Oj. Det där är svinbra, hörni. Nu är det nästan som man ska spara honom, men vi kommer ju få otroligt mycket pengar från honom. Fast, jag vet inte. Oj, premiären är en match mot Sirius, min klubb. Oj. Här är min Sirius halsduk, by the way. Oj. Vi kan först faktiskt ta och simulera lite Svenska Cupen. Så, först... Jag har faktiskt fixat så att arenorna har deras äkta namn. För jag tycker att det är roligare att köra då. För jag ska visa här. Jag kör också som Henok Goitom. För att jag gillar det. Så, Friends Arena. Ja, ni ser. Okej, hur blir det här då? 2-0-seger. Och Persson gör mål. Let's go. Jag tror jag kommer sälja honom i sommartransferfönstret. Och vi har Malmö. Och Malmö, de kryssade mot Kalmar. Det där var så dåligt gjort av dem. Sen ska jag visa att det inte är så här bara för OIK. Utan att det är för andra. För snart kommer ni se att Kalmar Arena heter Guldfågeln. Så Malmö lite tuffare. Men vi förlorade. Oj. Inte jättebra. Då får se. Oj, Kalmar vann sin match. Då behöver vi vinna mot Kalmar här nu då. Jag ska visa att det här är Guldfågeln Arena då. Så de har. Där står det mot, men kolla, Guldfågeln, ni ser. Så, Guldfågeln Arena. Och vi vinner, let's go. Vi går vidare i kuppen. Vilka är vi möter i nästa omgång? Eller, gick finns? Jo, vi måste ha gått vinnare. Ja, det kanske inte har låtats ut ännu. Okej, det är hemma mot Häcken. Den är lite tuffare faktiskt. Den är faktiskt lite tuffare. Men vi kan väl vinna här, hoppas jag. Japp. 2-1. Då ska jag faktiskt spela idag. Oj, kom och tecken. Nej, Sirius åkte ut. Nej. Nu kan man ju så här bara spela anfall. Jag tror vi ska spela här mot. Jag tror vi kör på proffs till att börja med. Vi kanske förhöjer verkligheten. Eller senare då.
Japp, jag tror att vi kommer spela klart den här säsongen i den första episoden. Vi kör... Okej då, vi kommer nog för det mesta att simulera matchen. Men jag vill faktiskt spela mot Sirius för att det är min hemklubb. Sen kommer vi nog spela liksom Stockholms derbyna också. Samt kanske någon annan match med. Kan ju vara typ... Kanske kan det vara lite kul att spela mot typ Varberg, men... Och sen Malmö, typ någon... Vi får se vad vi spelar. Vi får ju spela matcher som det är roligt. Okej, så... Alltså, Town Park ska väl se lite grann ut som gamla studenternas. Okej! Okay. Så ja! 1-0 Gnaget! Åh, det är så... Erik Ortieno. Och att han gör det mot min klubb. Alltså, att det måste ske. Ja, det är Seb Larsson nu då. Jag kommer ihåg att på gamla studenterna 2017, då hade ju AIK sin klack på, alltså då var borta klacken på en på kortsidan. Okej, okay, ja. Vi har fortfarande kvar ledningen efter 50 minuter då, till. Okej, okay, bra. Kimpioka. Nej, vi tappar bollen. Och 69 minuter har gått, och det som består vet är att vi har kvar bollen. Okej, okay, bra! Kimpioka. Tänk att se Kimpioka göra mål. Åh! Jag använde honom på ett karriärläge på FIFA 19, och då blev han ganska bra. Det var typ ett så här. Jag gjorde med... Får se, det var med... Jag tror det var med Forest Green då jag köpte Kimpioka, och han blev typ 90-ratad. Jag går längsson mot våran borg. Okej, bra, nej! Okej, det blir 1-0 till AIK på studenternas. Fif, det där är så hemskt att se alltså. Att det så här blir vinst mot min klubb, IK Sirius. Vi ligger tre i allsvenskan. Så, nu är det Kalmar hemma helt enkelt. Jag funderar nästa på att vi kommer spela mot Hammarby också. Men då kommer vi spela endast anfall. Jag tror att nästa match på Sirius kommer jag nog kanske spela hela matchen. Lagledning, jag kommer nog vilja ge lite sämre spelare chansen här för att se. Jag kommer slänga in Ahmed Fata. Sen kommer vi också använda oss av Janosevic, Karlsson. Björnström kan faktiskt få chansen här, samt Kessai också. Sen kommer Gudetti, Kaboye, och sen kan den här rumänska snubben också få chansen. Det känns som att det kommer bli förlust. Åh, vi vann! 2-0 med det där sämre laget. Ey, yo! Det där är bra. Och vi leder allsvenskan. Nästa match är då... Jag tror faktiskt att jag kommer göra lite kalendersimulering och testa hur det blir. Det är borta mot Göteborg och sen hemma mot Elfsborg. Vi ska se hur det blir här. Ja, det blir 0-0 mot IFK Göteborg. Sen hemma mot Elfsborg. Vi vinner där, 3-1. Nu är det på bortaplan mot Hammarby. Och så ett Stockholms derby är det då helt enkelt. Så på Tele2 Arena är det match. Ni såg att det stod till. Jag orkar inte skriva arena, så jag skriver bara Tele2. Så det är som ett sorts Stockholms derby. Det som är så coolt är nu att bengaler har kommit på FIFA. Alltså... För när jag gjorde så här My Players och med Tashik Matthews... som spelade Sirius, då mötte jag AIK alltså, och Djurgården och Hammarby, och då var det bengal. Okej, okay. Inläggsmöjlighet för AIK. Nej, bra. Lustig. Åh, vad snyggt det där hade varit.
Vilket mål. Det hade typ varit årets mål om det där hade gått in. Åh nej. Åh. Det är inte, det känns som det där typ kommer bli någon. Okej, nu ser man OIK. Åh. Är det Coutinho? Aj, Papagiannopoulos. Okej, OIK kontrar i 74. Hussein slår den upp till Kimpioka, bra. Aj. Aj, Hammarby vann. Aj. Hammarby vann Stockholms derbyt. Dessa haschpundare vann. Hemma mot IFK Norrköping i cupen. Jag tror faktiskt jag kommer simulera till hemmamatchen mot Djurgården. För att se hur det blir. Vi vinner i Svenska cupen. Sen är det Värnamo hemma. Va? Hur förlorar vi mot Värnamo? Va? Nej. Det går inte. Okej, vi vann mot Varberg i alla fall. Sen Norrköping. Värnamo förlust. Det var just... Alltså, aj. Den var ju inte bra, hörni. Så den här matchen är ett måste att vinna. Vi kommer att simulera här mot Malmö FF. Och det blir rättet i alla fall. Det är i alla fall helt okej. Okay. Så vi har chansen att vinna Svenska cupen. Jag kommer skippa här. Vi har chansen att vinna Svenska cupen. Men det gör vi inte. Aj. Och vi har Djurgården har vi här. Så vi har alltså Djurgården. Ett nytt Stockholmsderby då som jag då kommer spela. Undrar man typ ska testa spelarna typ mot Mjällby på Strandvall. Okej, så mot Djurgården då. Spela endast anfall. Nu ska vi vinna mot Djurgården. Helt enkelt. Det lär väl inte vara så svårt, eller? Okej. Okay. Kimpioka. Så. Kimpioka. Det där är bra gjort. Bra spelat. Kimpioka skjuter i mål. Det är 1-0 till AIK. I derbyt mot Djurgården. Ja, bra, nej. Aj. Så. Vänta, Ahmed Fatta startar. Det är dock ganska coolt. Ahmed Fatta startar här. Kimpioka slår den till Seb Larsson. Som vi gör 2-1 till AIK. Han skjuter in det. Och det blir vinst. Åh, vilken bengalrök i derbyt. Det är ganska snyggt att se. Åh, Hammarby torska mot Helsingborg. Haha. Så, vi slog visst Häcken. Och det blev 3-3 mot Giffarna. Och nu är det då bortamatch mot Mjällby då. På Strandvallen. Det var... Jag ska visa här. Japp, mot Mjällby på Strandvallen. Jag kan faktiskt testa spela här mot Mjällby.
Japp. Åh nej, Mjällby har gjort 1-0. Nej. Mjällby har gjort... Mjällby alltså... Åh nej. Nej. Okej, det här kan bli något. Bra där. Kimpioka. Kimpioka skjuter. I mål. Det är 1-0 och AIK-klacken jublar. På Strandvallen. Okej. Hörna här nu då. För Gnaget. Åh nej. 2-2. Men det måste bli något här. Okej, Seb Larsson slår den upp till John Guidetti. Aj. 3-1 till Mjällby. Hur händer det här? Så det är alltså hela 3-1 nu då till Mjällby. Åh, Kimpioka. Ja, så är jag. 3-2. Det är reducerat. 4-2 till Mjällby. Det där är riktigt, riktigt dåligt alltså. Men vi måste nog nästan tänka på att göra lite värvningar. Det tänkte jag inte ens på i förra transferfönstret. Jag återkommer strax. Så nu har jag hittat några spelare vi kan värva och under tiden vi väntade så och spelade lite matcher vi, alltså det blev vinst mot Helsingborg med 4-1, alltså sorry Wilmer, men ja, sen så blev det kryss mot Häcken och sen blev det förlust mot Lilleström i Conference League-kvalet. Vi, jag vet inte om jag kommer vara så mycket fokuserad på denna säsong. Vi har här nu ett innan derbyt mot Djurgården så har jag massor med spelare som vi kan värva. Vi har Paulus Abraham som är riktigt bra. Vi har redan en väldigt bra vänstermitt, fast det kan ju vara bra att ha någon annan i laget med. Alltså, för vi har ju han, den andra snubben, vad han hette, vi ska se här. Persson. Vi kan spara honom typ nästa säsong. Till typ Europaspel. Annars har vi den här snubben. Alltså Emil Holm. För Lustig kommer nog snart ligga av. Sen så kan vi också få se. Ett annat alternativ är att värva Victor Gyökeres. Och sen kan just också Taha Ali är någon annan vi kan tänka oss att värva. Jag tror faktiskt vi kommer värva Paulus Abraham. Han har spelat i typ serie A vad jag vet. Och han är faktiskt ganska bra, Paulus Abraham. Så vi kommer ta värva honom till klubben. Vi ska se, vi kan se alla dessa cutscenes när det sker så. För då tänker jag att vi då kan spela honom som en forward. Roterarna kan vara avgörande. Japp. 4 år. Kan Villan stanna? 5. Japp, det vill han. Så. Japp. Och nu får vi kanske se senare när han kommer in. Japp. Där kommer han in. Och skriver på för AIK. Han skriver på för Gnaget. Så. Paulus Abraham har då kommit in. Vi ska ta in honom i laget istället för Kimpioka. Vi gör så här. Så, jag vet inte om jag orkar inverta. Eller kan... Jag tycker vi ska gå in och inverta honom. Det är en sak jag tycker vi ska göra. Paulus Abraham. Jag tycker, alltså om man spelar så forward så blir det så här. Okej, 4 veckor kommer det ta för honom att bli en helkopplad forward. Han har riktigt stor potential, eller? Mycket, han har varit 5 miljoner. Nästa säsong kommer han säkert vara värd över typ 70 miljoner. Så då kan vi sälja honom för det.
Nästa värvning vi kommer göra är Emil Holm. Han kommer inte vara avgörande denna säsong, men det kommer, jag vet att det kommer Lustig då vara. Men nästa säsong så blir han det. Emil Holm, han verkar som en intressant back. För jag tänker, svenska spelare är mer realistiska att värva. Sen kan man ju värva Jimmy Durmas också. Men det vet jag inte om jag vill. Hög Johansson, det hade ju kunnat... Eller, jag tror vi kommer nöja oss med att värva Emil Holm och Paulus Abraham nu till detta kanske fönster. Han kommer vara roterande denna säsong. Vi kommer kanske använda honom lite grann och så. Så... Japp. Välkommen då idag. Så ja. Där ser vi det där. Vi behöver inte se det där. Så Emil Holm har också skrivit på för Gnaget då. Från Serie A helt enkelt. Vi får också använda honom. Tänker jag. Vi tar ut honom mot. Aj. Han ska inte vara avgörande. Han ska vara roterande som utlovat. Men då, så, Lustig, jag ska se, lägger han av. Nej, han går till Swansea City, okej. Okay. Så han ska alltså dra till Swansea nästa säsong. Så, och de har lika hög rating. Jag tycker, Lustig, han kan ju vara nice att ha ändå. Så, Emil Holm. Men nu hoppar vi in i Stockholmsderbyt. Vi spelar endast anfall och vi kör. Så ja, på en straff gör Sebastian Larsson 1-0, vilket är väldigt oväntat för jag suger på straffar. Jag vill gärna se om vi kan få Conference League den första säsongen, alltså. Så jag tror att jag kommer spela mot det norska laget Lillström. Ja, okej. Okay. Så ja, bra. Okej. Okay. Nej. Ja, det blir i alla fall 1-0 vinst för Gnaget. Vi vinner i alla fall. Det är ju någonting. Planen nu tror jag i alla fall att vi kommer spela mot Lilleström, sen simulera mot Värnamo på Finnvedsvallen och sen så kommer vi spela hemma mot Bayern. Och sen kan vi spela, vi kan spela hemma mot Bayern och hemma mot Sirius. Vi drar upp till fortsätt. Spela bud på Otieno och lånebud. Vi får se Kimpioka. Han är svär att låna ut. Vi kan testa att låna ut Kimpioka ett år. Så vi ser hur det blir. Vi godtar det där, lån med köpoption. 2-året, okej. Okay. Då har han chans att utvecklas i Holland. Så. Japp. Då får Kimpioka då sticka på lån. Vi ska se här. Mot Lilleström nu då, i Conference League. Ja, gå till matchen. Här bara. Så Conference League, Paulus Abraham. Det kan ta ett tag. Jag tror på mitt lag. Vet vad jag kan. Vi behöver göra fler mål. Det är det som behövs. Men jag vill gärna vinna SM-guld så vi har chans till, så att vi kan få chans till CL. Vi kommer spela endast anfall på Friends Arena. För Conference League-gruppspel nu då. Ja, det börjar med anfall här av AIK. Seb Larsson slår den. Till Paulus Abraham. Som sätter dit 1-0. Och han gör sitt första mål för klubben. Paulus Abraham, så ja. Så... Andra halvleken har dragit igång och det börjar direkt här med ett
med en felpass från Gnag. Okej, det är fortfarande 1-0 nu då till AIK. Det står fortfarande 1-0. Så ja, bra pass. Okej. Aj. Åh nej. Lilleström har gjort 1-1. Det är lugnt, där ska vi fixa den. Där ska vi fixa här nu. Vi fixar det här. Okej, bra. Bra. Snälla. Nej! Vi missar Conference League-gruppspel. Det är norska Lilleström. Det är norska Lilleström slår ut oss. Aj, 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 aj. Men jag vet att vi kan testa så här. På Finnvedsvallet. Jag vill se här. Hur ligger Värnamo till i tabellen? Alltså? 18 poängen då. Vi måste ha poängen. Så vi måste då spela här. Spela någonstans. Jag kan inte riskera att tappa poäng. För vi måste ju faktiskt kunna steppa upp i tabellen. Och på Finnvedsvallet nu då helt enkelt. Mot Värnamo då. Finnvedsvallen. Japp. Jag kan se här. AIKs klack. Japp, där är det AIK. K-klacken som väntar på en seger då. Det är det de förväntar sig. Vi måste vinna mot Värnamo. Okej, bra. Bra. Paulus Abraham slår in den och det är 1-0 till AIK. Så ja. Det är 1-0. Vi kommer krossa Värnamo. Oj, så ja. Och nu kommer det bli ett mål här rakt framför AIKs klack. Okej, så ja. Så ja. Oh yes. Persson slår det. Aj, det är miss. Nej, Värnamo har kvitterat. Värnamo har kvitterat. Värnamo har kvitterat alltså. Okej, så ja. Slå in den. Yes. Det är 1-1. Och AIK supportrar firar där. Okej, John Guidetti. Han får bollen. John Guidetti. Nej, han tappar den. Okej, det blir vinst här mot Värnamo. Det är ju gött. Värnamo är väldigt uppe på FIFA. Jag vet inte vad det är med dem. För jag kom, alltså Värnamo, de slutade i topp 3 på mitt CSK-läge. Okej, vi måste nu vinna. Alltså, okej. Vi måste vinna mot Hammar. Alltså, vi är i strid mot Malmö. Så, mot Bayern då. Hur ligger Bayern till i tabellen? Nej, de ligger inte högt upp alls. Åh, vad dåligt. Haha. De ligger alltså näst sist. Superettan, här kommer Bayern. Själv, alltså... Alltså, de kommer torska här. 2. Nej. Det blir 2-2 i Stockholms derby på Bayern. Och nu drar MFF ifrån. Du skojar med mig. Så mot Kalmar då.
på guldfågen nu då. Så mot Kalmar FF måste vi väl ändå kunna vinna. Kom igen. Så ja, vi vann. Så den här Sirius-matchen då, den, jag kommer faktiskt spela hela, för jag vill se hur det liksom då ser ut. För det här är då en väldigt viktig match. Jag ska se om man får se när spelarna kommer ut och så, jag ska se. Så, okej, vänta, Malmö torskade. Oj. Yeah! Sirius slog Malmö. Ni ser där, IK Sirius slog Malmö. Och behöver oss spela match. Japp. Nu måste vi väl ändå kunna vinna här. Okej, håll. Så. Så, okej. De förbereder. Ja, det gäller cool cutscene. Ja, det är Stiston. Det är Sugi. Sugi, det är jävligt coolt att se Sirius-spelare i cutscenes. Åh, Hellborg i cutscene, no way. Då drar matchen igång här då. På Friends Arena. Okej, direkt. Här är det chans. Och det är bra chans här för Seb Larsson. Så slarvigt. Det där är så slarvigt. Okej, det är hörna direkt. För Gno. Okej. Åh, det är så dåligt alltså. Det där är riktigt, riktigt dåligt alltså. Fan, det där är så dåligt. Okej. Det passar. Åh, Hellboy. Han är äkta Hellboy. Aj. Där kommer 1-0. Så hörni, nu har det hänt en speciell grej. Det är min hemklubb, men Sirius har gjort 2 mål på mig. Japp, där är första halvleken. Det är 2-0 till Sirius då alltså. Men nu jävlar, nu ska det vända. Nej, där ska, alltså där ska, vi behöver verkligen poängen faktiskt. Så vi måste slå, även fast vi ligger under med 2-0 så måste vi kunna slå Sirius ändå. Oh yes, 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 yes! Åh, vad dåligt! Åh, haha! Så, nu verkar det hända grejer. Kan bli kvitterat. Okej. Det är bra. Persson. Kan han. Det är bra. Bra dribblat. Bra skills. Så, Hussein slår den tillbaka till Persson som gör 2-2. Det är kvitterat. Det är kvitterat mot IK Sirius. Okej, nytt läge här direkt efter. No way! Åh, Mito räddar. Mito räddar, det är bra. Det är bra Mito faktiskt. Jag håller lite på Sirius själv. Alltså, jag är ganska glad över att jag släppte in 2 mål. Ja. Karlsson. Så är det, så är jag. Yes. Lustig till. Yes. Så ja. Åh, det är Seb Larsson. Seb Larsson, han vänder på steken. Åh.
Tänk att det är Sebastian Larsson som gör det hela. Kolla på detta mål. Sebastian Larsson. Kolla, det är så dåligt alltså av Sirius försvar. Okej, här kommer Paulus Abraham. För att kunna föröka ledningen. Kan han det? Nej, det får bli... Åh, nej. Det här kunde ha blivit 2 mål. Åh, Sebastian Larsson. Så, där blåser domaren av. Alltså från 2-0 underläge till 3-2 vinst. Det där var en bra vändning alltså. Åh, KK gjorde båda Sirius mål. KK gjorde båda 2 Sirius mål. Så, intervju efter matchen då. Ska se här, vad Henok och Itom har att säga. Oj, cool. Vi har vad som krävs, Det var lätt. Dags att fokusera på nästa match. Inte en sekund. Japp. Okej, så det måste bli vinst här mot Varberg nu då på Påskbergsvallen. Och det är en ganska lätt månad framför oss. Det är en väldigt lätt månad. Vi måste vinna där mot Malmö hemma sen. Så, slamsimulering mot Varberg på Påskbergsvallen och vi vinner. Ja, de gjorde 1-0. Så vi har vunnit matcher på vändningar nu då, två gånger i rad. Och vi leder allsvenskan. Så Malmö torskade igen, vilka man mot denna gång. Mot Degerfors, haha. Oh, Sirius sexa. Det där gillar vi. Det där gillar vi så mycket alltså. Så nu är det match mot Degerfors då. Vi möter alltid laget som slår, alltså, som slår Malmö direkt efter. Så nu är det Degen då. Jag tror faktiskt vi kan ge chansen till lite sämre spelare. Vi kan ge bara Bendes och den andra stubben. Sen kan Holm kan få chansen med. Vi slansimulerar här mot Degerfors. Vi vinner 3-1. Så 3-1 vinst då. Oh, okej, så nu är det match mot Mjällby igen. Åh, oh, nej, 1-1. Mot Mjällby. Åh. Oh. Vi verkar visst inte kunna vinna mot Mjällby denna säsong. För det blev ju förlust på Strandvallen också. Ja, nu är det match här på Idrottsparken då mot GIF Sundsvall. Vi ska se hur det blir. Vinst 3-2. Och nu är det match på Olympia då. Sen Borås Arena. Nu är det match mot Olympia. Och fjärde plats för Sirius. Jo, det här är fan svinbra ju. Åh, ta hand om det imorgon. Men det räcker visst inte. Så. Ja, vi ligger väldigt mycket före Malmö nu då. Nej, det där var dålig poängtapp. Det blev 2-2 där. Mot Elfsborg. Det är mot... poängtapp mot IFK Göteborg hemma också. Okej, nu är Malmö-matchen viktig att vinna. Oj. Vi ska spela endast anfall. Så, vinner... Eller när jag kommer faktiskt... Så vinner vi denna match, då vinner vi SM-guld. Åh, gud... Så den som vinner denna matchen vinner guldet.
Åh nej, det börjar dåligt. Malmö gjorde 1-0. Kan vara kört. Nej. Bra. Sebastian Larsson. Så, aj. Nej, vi har, alltså guldet är. Nej, vi missade nästan guld. Aj, vad det här suger. Vi behöver alltså göra 2 mål nu då. På den korta tid vi har. Okej, Abraham. Slår en. Japp. Japp. Nej. Nej. Det där var dåligt. Nej. Vänta, vilka är det? Åh, Djurgården torskar mot Varberg. Då måste vi alltså slå Peking, okej. Vilka är det Malmö har i sin nästa match? Så, åh, Malmö och Varberg. Japp, vi kör då. Okej. Så, Varberg måste typ, måste ta poäng och så måste vi vinna mot Peking. Okej, här nu. Nu börjar vi guldmatchen. Mot IFK Norrköping. Japp. Mot guldet ska vi gå. Där fixar vi. Så, Malmö måste tappa poäng här. Malmö måste tappa poäng. Hemma mot Varberg. Åh, det börjar dåligt. Norrköping 1-0. IFK Norrköping har gjort 1-0. Det här är inte bra alls. Okej, fel. Yes, Milosevic. Så ja. Det är 1-1. Milosevic fixar det. Okej, det är straff. Det är straff. Det är straff för Seb Larsson. Där måste han sätta. Guldet hänger på det här. Aj. Åh, guld, alltså. Där kan vara straffen som sumpar guldet. Okej. Såja. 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 Nej! Okej, Norrköping har inte gjort ett mål. Det är bra. Så länge Norrköping inte har gjort något så är det lugnt. Då är det lugnt faktiskt. Okej, Gudetti! Det är vändning. Guldet kan vara vårt. Guldet kan vara vårt. Åh! Nej! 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 Vänta. Ja, Malmö krossade Varberg. Åh, såklart. Åh, det där är... Åh, det är så dåligt. Sirius kom i alla fall på 5:e plats. Får se. Åh. Åh, nej. Det där är... Inte bra. Vi förtjänade bättre faktiskt. Allt vi hade behövt göra, det hade varit att vinna mot Malmö. Hade vi vunnit mot Malmö hade vi haft guldet garanterat. Vi hade garanterat haft, vi hade 100% haft guldet. Men det är en ny säsong, i nästa episod som nu inte kommer på ett tag. Ja. Jag tänkte vad som hände. Får se. Holms. Och Persson 80 ratan. Han kan vi sälja nästa år. Och Holm fick göra ett mål. Ja. Okej. Men måste de se nu en kompis ringa.